PFM, figuren visar grafen till funktionen y är lika med f av x. Den här som är y är lika med f av x. Den röda linjen, inte den blåa. Okej. Den röda linjen är tangent till kurvan. Bestäm f'3. Så vi har f, nej inte f'3, f3 bara. Här är a. Så om vi är, det här är 2, 3. Här är det. Den punkten så har vi 1, 2, 3. 2, 3, 4. Det måste vara 4. Precis. Så vi tittar på b. Här är en annan antenna. F'3 är lika med. Det finns två saker ni kan göra. Jag tror ni kan göra här. Den här. Och den där. Det kan ni göra. Så den här punkten är 4 och 3. Den där punkten är 2 och 5. Så har vi 5 minus 3 dividerat med 2, så tar vi 4, så har vi 2, så tar vi negativ 2, det måste vara negativ 1. Så,